Happy Spooky Month allihopa. Välkommen tillbaka till en ny Halloween-video. Nu är serien Vad tycker jag om tillbaks? Jag trodde jag hade slutat med den, men det hade jag inte. Den är tillbaks. Right back. Jag har bara inte lust att spela in Vad tycker jag om, för jag har inte känt för den serien. Nej, idag ska jag Vad tycker jag om Halloween-pynt? För det har jag tydligen inte gjort. Jag kollade igen noga, men hittade inte. Nu ska jag göra Vad tycker jag om Halloween-pynt? Ja, vad tycker jag om det? Jo, men jag tycker det är mysigt. Det är stämning. Ni ser hur mycket jag tycker om Halloween. All in. Alltså det är riktigt, riktigt mycket. Och de här små grejerna som ni ser här. De som sitter här. Det kallas candy corn. Om ni inte visste det. Vad tycker jag om Halloween? Jo, det är mysigt. Det är läskigt. Och det ger stämning. Och det älskar jag. Och det är det som tillför Halloween. Och det gör att det kommer in i stämningen. Med Halloween-pynt. Har man Halloween-pynt och lite Halloween-musik. Det är liksom stämning. Stämning så... Oj, ett ansikte. Ja, vad tycker ni om Halloween-pynt? Halloween-kommentera det. Yes. Ja, vad tycker jag mer om Halloween-pynt? Jo, det är häftigt. Och det är extra stämning. Jag tror jag har sagt stämning några gånger nu. Ja, och plus har man godis och dekorationer. Det är också väldigt bra Halloween feeling. Ja, själva pyntet ger väldigt bra stämning med Halloweenet. Oh yes. Ja, det här det är väldigt crazy, men jag älskar den här. Jag vet att det här är väldigt mycket, men jag älskar det. Yes. Oh yes. Oh yes. Härligt. Ja, vad tycker ni om Halloweenet? Det är något av det mysigaste jag vet. Ja. Ja. Alla tycker olika. Jag älskar Halloween-pynt. Yes. Det finns ju mer här borta. Ja. Jag har dekorerat lägenheten. All in. Inte så mycket köket och inte så mycket alla. Men i manrummet lite mer. Yes. Ja. Men tack för den här videon. Vad tycker jag om? Vad tycker jag om den saken? Yes. Så säger jag. Halloween kommentera. Och Halloween prenumerera. Sätt på Halloween-ringklockan. Och Halloween delar. Kommentera om ni vill att jag ska Benjamin berätta. För nu var det länge sedan jag gjorde serien berätta videos. Det var länge sedan. Ja, det är typ 2 år sedan. Ja, jag har bara inte känt för det. Men vi får se när det kommer från. Happy Spooky Month.